Sådär, hur mycket väger den här kattungen efter tre dagar? Jag vet att vikten på kattungen beskrivs av det här sambandet då enheten är gram och x är antalet dagar då efter födelsen. Så vi får då att y är lika med 12 multiplicerat med antal dagar som är tre plus 145. Det här är då 36 adderat med 145. och Nu är klockan sen så nu slår jag det här på miniräknaren. 36 adderat med 145. och Det blir då 181. Så svar. Efter tre dagar väger kattungen 181 gram